Det är Anton som är. Jag ska visa hur man skapar en virtuell maskin och sedan använder detta för att installera operativsystem på den. Vi använder oss av Oracle VM Virtual Box Manager. Vi startar upp den, trycker på New. Vi skriver in vårt operativsystem där och vi ska använda oss av Ubuntu. Vi söker på Standard Memory Size, trycker vidare på Next. Och sen trycker vi här i mitten, Create a Virtual Hard Drive Now. Vi kör på Standard. Sen ska vi ha Fixed Size. Normalt står det på Dynamically där, men vi ska fix, så trycker vi på den och sen Next. Och vi kör på standard här, för vi anser att det där räcker som storlek. Och sen låter vi det här köra. När vi ändå skippar det, tar egentligen någon längre tid. Sen har vi den här, trycker vi på start. Kommer upp meddelande med onödig information, trycker vi där. Och så nu har vi fått den här, nu går till en ISO-fil. Och så trycker vi på Next. Ni kan även ha en skiva som ni går till. Men ISO-fil är egentligen en mounted. Det är som en skiva kan man säga. Fast som en fil. Det är ganska hårt. Här kommer vi in på Ubuntu. Så det här är enkelt var det. Nu ska vi bara installera det. Installera Ubuntu efter allt språk. Här går det fram. Här snabbspolas. Här kan man fylla i lite användarinställningar. Vi befinner oss i Sverige. Jag heter Peter. Du startar faktiskt inte om datorn, du startar bara själva om operativsystemet där i på den virtuella hårddisken. Så den tog det här för det. Och nu startar Ubuntu upp. Här är vår användare som vi skrev tidigare, vi loggar in. Nu ska jag testa och visa lite igen. Till skillnad från Windows så har vi fältet högst upp. Lite fräschare menyer kanske, men jag tycker de är lite svårare än det jämfört. Tänker vi på Samirs förfrågan. Nu vill söka på något, men jag avbröt det. Gå tillbaka till skrivbordet. Har vi papperskorgen nere i hörhörna. Nytt system över blick. Där uppe stänger jag av datan. Tack för mig. Tjena! Idag tänkte jag visa hur man skapar en virtuell maskin. Och även installera ett operativsystem i den virtuella maskinen. Vi börjar med att starta programmet. VMware som vi ska jobba i. Ja, trycker på Create a new virtual machine först. Och här väljer vi då operativsystemet, alltså själva filen om vi vill installera via skiva eller ska vi välja en ISO-fil eller en image-fil på typ ISO. Eller gör det senare, men eftersom jag har en skiva så väljer jag det. Så är det min skiva där. Så kör vi vidare. Next. Så ska vi skriva in nyckeln bara. Så. Så väljer vi namn. Jag heter Peter. Lars Nord. Så next. Ja, här är det. Nu skriver man in namnet då på den virtuella maskinen. Här kan du skriva vad du vill, men vi låter den vara som den är. Och här kan man välja då plats där man vill spara den virtuella maskinen. Så går vi vidare. Här väljer vi då en specifik hårddiskkapacitet, vilket är 40. Eller det 40 är rekommenderat, så vi kör på det. Vi kör alltså single file. Här är då en summering av inställningarna för den maskinen. Vi ska bara göra en liten ändring. Så vi går in på Customize Hardware. Och så ska vi ändra hur mycket minne vi ska använda. Och nu ska vi ändra till 1024. För att det är den som avgör. Så där stryker vi på Finish. Och nu börjar då den virtuella maskinen startas. Ja, kryssa ner det här bara. Så, nu på. Ja, nu har då, nu börjar operativsystemet installeras. Det kan ta en liten stund. Så vi återkommer strax. Så där, då var det färdigt. Nu kommer jag, loggas jag in direkt.
Vanligtvis brukar man ju få skriva lite personuppgifter, så här klocka och vad man heter och använda namn och så vidare. Men om någon anledning så slapp jag det, men det är inget svårt alls. Så ja, här har vi Windows XP i alla fall, som är installerat på vår maskin. Här har vi lite program, spel. Ja, och dokument och... Yes. Så, kan vi testa internet om det funkar. Här. Sådär ja. Ja, som ni ser funkar internet som det ska. Testa skriva in någonting. Ja. Det verkar funka. Så ja, det finns inte så mycket mer att säga. Det här var en kort tutorial på hur man skapar en virtuell maskin och installerar ett operativsystem. Tack för mig.